Så i dagens video nu så spelar vi Baker's Valley här i Roblox, vilket är en gammal klassiker här på kanalen. Okej, men som sagt så var det ett tag sedan vi spelade det spelet. Det var väldigt länge sedan, men jag tänkte spela här igen för att det är så sjukt kul liksom. Så det här spelet, det är lite som Work the Pizza Place. Man liksom har orders och sånt, och så ska man sedan göra tårtor och sånt. Och orders tar man emot här. Så ska vi ta en order här då, hörni. Vi kan ta den där med strössel på och chokladfrosting och sånt. Alltså jag älskar det här spelet under verkligen. Alltså det är så sjukt mysigt liksom, så känslor och sånt med så här, med så här bageri och sånt. Men då ska vi se, vi kan ta, det ska vara en squares. Då är det alltså här då. Och det ska vara, okej, det ska vara sån här då. Så där, velvet. Så där, nice, nice, nice. Nu ska vi ta och stoppa på lite glasyr. Och det har vi här, hörni. Och det är chokladglasyr. Då stoppar vi i vår tårta. Just det, hörni, vi måste ju... Jag glömde nästan det viktigaste, hörni. Vi måste ju såklart göra färdigt botnet. Men då ska vi nu i alla fall stoppa på glasyr. Och det ska vara chokladglasyr. Så där. Då stoppar vi den... oj, just det. Det är mycket saker, hörni, vi glömmer bort. Vi ska stoppa den här där. Det var första dag på jobbet, hörni. Det var länge sedan... Det var länge sedan som vi jobbade här. Det var sen så där tror jag. Och så... Oh, satisfying. De här hörni är så coola. Topping station. Det här ser ut... Det ser nästan ut som några sån här futuristiska laserpistoler typ. Men stressel, så där. Och... Sådär, let's go. Nu så ska vi stoppa den antagligen här i Cakeboxer 3000. Då så vi den där. Eller... Det här ser så bra ut. Nu ska jag se här. Ja, det kom precis en person här. Okej, du vill ha en shape. Så vi ska prova på det här jobbet nu också. Du har två lager. Och du vill ha... Vilken smak? Du vill ha... Det är väl den där, tror jag. Och sen icing är det choklad. Och toppings, jordgubbar. Just det, då ska vi stoppa den här. Vet du ut den? Så stoppar vi den där. Sådär. Och så tar vi nu. Och gör sådär en medium. Och nu har vi bara toppingen kvar, vilket är ett par jordgubbar. Oj, oj, vad mycket jordgubbar som kommer ner, men det var bara fyra stycken som fastnade. Vi går och stoppar den här. Tänk så den är så jättehög så att den liksom mosas mellan väggen och sånt. Det här ser så bra ut för att vara sant. Ja, han var nöjd med den. 260 pengar fick vi också. Ja, men det verkar inte vara så mycket orders här nu i alla fall, så vi kanske borde gå och ta i... Oj, där var någon på golvet också. Inte mått så bra. Wow, den här tårtan ser grym ut. Okej, det är en sån där. Och så är det sen sådär ungefär, va? Och så är det sen flavor, är det choklad. Och sen som icing är det typ citron kanske. Och ingen topping, okej. Okej, men vi kan ta den där orden. Nice, det här verkar vara en födelsedagstårta, alltså till ett barn som kanske är 3 år eller någonting. Vad vet jag. Då är det sån där i alla fall. Så gör vi... Sådär. Så stoppar vi den i en ugn. Sådär. Och så tar vi och stänger den så att den får baka färdigt. Och sådär. Alltså de här ugnarna, de är ju sjukt snabba på att baka klart liksom. Okej, då stoppar vi den där i alla fall. Och så är det nu sen sån där lavendersmak på glasyren. Så har vi och görs där. Jo, nu också. Vad är lavendel för smak, hörni? Ingen aning. Okej, men hur som helst, då är vi färdiga med det. Och just det, ljus behöver vi också. Undrar ifall att det ser dropparna i ljus också. Känns det som att det borde lättare liksom att bara stoppa för hand liksom. Än att det... Ah, ja, okej, det är ändå något som fastnar. Inte perfekt, men okej. Va? Vad var det vi gjorde fel? Okej, då har vi en ny tårta alltså. Och den här verkar rätt så nice. Alltså det här första som vi har med vaniljbotten också. Och det verkar vara en, ja jag antar typ att det är ett stort botten eller någonting. Så där, och så ska vi sen gå in och baka den. Och så ska jag nu se, det är alltså icing, apelsin och sen topping så är det sådana gummigodis. Så där, härligt. Och så har vi nu bara gummis kvar. Och det är de där, så där och så. Sådär. Men hörni, det finns ju sådana där tårtor som de beställer. De flesta är ganska basic, men vad händer om vi gör en egen alldeles tårta liksom som vi vill? Så då tänker jag så här att vi ska ta och göra en sån här rund tårta. Då börjar vi med liksom botten och sånt. Vi ska ta, jag ska se, choklad kanske eller fudge. Okej, vi tar choklad. Så där, och så går vi och stoppar den här inne nu. Så tar vi sen en till, hörni. Och då är det alltså medium vi ska ha. Vaniljsmak på det här botnet, hörni. Och det är det här, hörni, som jag gillar. Att vi nu får välja smaker hur som helst, liksom. Vad vi vill.
Och nu så är det bara att koppla ihop alla tårtor här typ, eller vad man ska säga. Sådär, härligt. Och som icing, vad tusen ska vi ta för någonting? Jag antar typ att liksom... jag vet inte. Blå kanske eller någonting, röd kanske. Okej, vi tar röd och jag vet inte riktigt vad det är för smak. Men det är typ antagligen bara färgad choklad liksom. Wow, alltså det här är bästa biten när jag har att göra tårtor. Så ska vi nu sen ta gummigodisen, det är min favorittoppen liksom. Sådär, nice, så får vi se hur den blir alltså. Och sådär, och ni ser, alltså det är gummigodis på varenda lager här alltså. Då går vi och stoppa in den, sådär. Men jag tänker nu vad vi gjorde i förra avsnitt liksom. Och då skaffade vi väl ett hus liksom. Det var det avsnitt som vi spelade in för typ över ett år sedan. Men nu, idag, jag är lite fundersam nu. Vad finns där borta? För det är liksom en öppning i berget. Och där finns ett vattenfall också. Så vi kanske nu borde gå på en upptäcktsfärd och se vad som finns där borta. Det är nu man börjar fundera hörni, ifall att det finns bilar i det här spelet. För varför annars skulle det finnas vägar här då? Leons möbler, what? Det finns ju möbelbutiker, det här visste jag inte alls om. Alltså det här är så coolt, och här har vi liksom så olika sätt som vi kan köpa. Här har vi typ något sånt här Japanese bedroom liksom. Det kostar 12 000 och nu, jag trodde vi hade mycket pengar. Tydligen inte, och här har vi typ, är det här Leon kanske? Här har vi något sånt annat, det här är nog säkert billigare. Det är jättedyrt där också. Är det här du Leon? Ja, jag vet inte. Jag märker också typ att vi gick in från baksidan typ se på laget där eller någonting. Det är typ det här som är ingången egentligen. Ja, här har vi bilen hörni. What? Okej, vänta, kan vi? Okej, vi kan köra det här hur grymt som helst. Men jag ska se om vi kan köra in här då. Om vi gör så där kanske backar upp först. Och så kör vi sen rakt in här bara med full fart och bam. Okej, det verkar inte gå va. Det går! Nice! Vi kan köra in på en möbelbutik med bilen. Det är som jag alltid velat göra i mitt liv. Så det är liksom bara att klicka på det man vill. Vänta, kan vi då klicka på enskilda saker också? Typ om vi vill ha liksom den här saken. Det kan vi göra. Folding screen 3500. Vi har precis råd med folding screen, hörni. Kanske inte det som vi vill köpa riktigt. Eftersom att vi då gör med alla våra pengar. Men ja, det är riktigt dyra saker. En toalett. Hur mycket går det för nu för tiden? 500. Är inte för dåligt. Är det en... spegel, en svart spegel, 600. Något riktigt fel här hörni. Om man tittar här då. Ja, det ser väl välstädat ut men väldigt tomt. Men om jag så här hörni. Wow, flera saker dyker upp samtidigt. Ja, man kan tydligen sitta två stycken personer i bilen här då. Ah, vi har en boost på vår bil också. Så om man klickar på liksom så här shift så åker man mycket snabbare. Boom. Fin tårta det här. Ja, jag kan ta emot din beställning. Det är sådär. Det är sådär. Det är... vad är det för någon? Choklad tror jag. Och sen är det även sådär. Sen är det ingen topping överhuvudtaget. Sådär. Nej, du tog min tårta som jag beställde. Eller som han beställde som jag tog emot orden för. Vänta, vad är det här för någonting? Är det ett kylrum eller? Nej. Det här är inget kylrum. Det här är ju... what? Okej, det här... hat remover. Oj då. Ja, men sådär hörni, detta var allt för dagens video. När vi bakade lite tårt i Roblox så glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sånt där med inte. Men det säger jag hej då.